Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är RIP V-Bucks nummer 6 på schemat. Jag måste köpa skins för varje gång jag får slut på mats. Det här var vad min Twitch-chatt röstade fram för alternativ. Vill ni vara med och kolla när jag gör de här videosarna för övrigt, så är det bara att hänga på min Twitch-chatt, för där spelar jag in allting live. Men gillar ni RIP V-Bucks-serien, droppa jättegärna en tumme upp, subscribe också om ni är nya här, och använd supporta Creator Code Kebab om ni vill supporta mig helt gratis. Det är extra viktigt nu inför en ny säsong om ni vill supporta just mig. Och tack till alla er som använder min kod. Nu hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses, hej. Okej, får jag slut på mats, då köper jag skin. Så enkelt är det. Ni som har sett, ni vet ju att jag alltid får slut på mats. Jag brukar till och med säga att jag har inga mats. Eller har jag mats till detta? Så det här är ju RIP V-Bucks. Så nu kör vi. RIP V-Bucks. Denna skin-kombin, alltså den ser fet ut. Det ska bli kul att se. Okej, allihopa. Dagens första fråga. Denna skin-kombin. Skala 1-10. Hur snygg är den? Alltså, är inte detta en 10? Va? 5! What? Alltså, är den inte ens värd att spara? Wow, vad var det som inte var nice med den då? Jag tyckte den var skitnice. Shit, för mycket saker på den. Jag visste att ni gillar typ sånt. Det är typiskt här P12. Inte för mycket grejer, utan det ska vara klint som en dynamo. Klint som en superhjälteskin, utan backbling, utan pickaxe. För många detaljer, det är kört alltså. Det är därför alla springer runt med superhjälteskin utan några details. Som en falukorv liksom. Okej, när börjar jag räkna då utan mats? För jag menar, jag har inga mats nu. Är det från och med första matsbiten? Nu antar jag det börjar stå. Får jag slut på mats nu, så är det över. Då måste jag köpa skin. Alltså, när jag inte kan bygga en enda vägg, så har jag till exempel 999 i mats. Då är det köpa skins som gäller. Det är alla med på, va? Har alla förstått reglerna? Alltså, jag tycker denna pickaxe blev fett snygg. Jag kanske ska testa med ugle pickaxe efter detta. Okej? Okay? Fall i fall det blir snyggare. Alltså, jag gillar denna pick eller denna skinkombon riktigt mycket. Okej, okay, vi går ut här och kollar då. Ge mig en pump så jag kan dra härifrån. Please. En enda pump, tack. Nu drar vi. Jag blir faktiskt förvånad över allas... över rankningarna på denna skinkombon. 5! Den fick ju typ inte ens över 5 av någon. Det tycker jag är lite snålt. Det tycker jag är lite snålt. Och min MK7! Jag har tappat mitt vapen. Jag har tappat min MK7. Okej, vi har folk här uppe. Oh. Alltså, nu vill man ju inte overbuilda. Alltså, har jag mätt detta? När man talar om superhjälteskins. Där har vi det ju. Det var exakt så alla ni vill att era skins ska se ut. Superhjälte utan... exakt sådär. Alltså, har jag mätt detta? 150. Oh my god, jag måste ner. Okej, okay, chilla. Hur mycket tål han är? Nej, men alltså på riktigt. Hur mycket tål han? Ägt. En lilla P12, va? Så ja. Det där var svettigt. Det där var riktigt svettigt. Han förtjänade att dö. Nej, vi tar den så. Oh. Va? Vadå? Vadå ett skin? Ni ser väl att jag har mats? Nej, det är inte ett skin. Vadå? Va? Vadå fusk? Det är väl inte ett skin? Vem är dumman? Dumman! Det var ju... nej, det var ju för att jag inte kunde bygga där. Vi kan gå upp och testa, ska ni få se. Det är ju när man kommer in i typ så här, när man bygger vid ett avhugget träd, så kan man ju inte bygga, till exempel, och så vidare. Det var ju typ så. Eller när man bygger nära en typ så här mur. Alltså ett staket liksom, och sånt. Nej, jag kan själv gå upp och visa, ska ni få se. Det var liksom för nära linbanan typ, om man säger så. Vi kan gå upp här så ska jag visa. Om jag sätter den här så kommer jag inte kunna bygga. Ser ni? Fan.
Ja, okej, okay, ett skin då. Jag köper den. Jag köper den, okej? Okay? Ett skin, fine. Dumman har åkt med motståndarbussen. Dumman har åkt med motståndarbussen. Har ni det allihopa? Alla ni som ska vara dummare. Har ni åkt med motståndarbussen? Ett skin ska jag köpa. Okej, okay, fine. Jag bröstar den, okej? Okay? Jag, alltså hellre vara ärlig och liksom inse sina fel än att försöka mygla bort det. Jag inser mitt fel. Jag hade fel. Jag fick slut på mats. Jag försökte rädda mitt skinn, men jag kunde inte göra det. Så jag tar på mig det. Jag köper. Det är lugnt allihopa. Det är lugnt. Chill down. What? Det här är kryss i taket. What the hell? Oh. Alltså det där. Har ni sett det någon gång? Nej, jag har typ inga mats. Har ni sett tre såna kycklingar där bredvid varandra? Jag har inga mats, mannen. Måste ladda. Ja, ska du ta min gamla pump? Hej då, ha det gött. Det är lugnt, jag har massa mats. Alltså det var sjukt. Tre kycklingar på raken. Alltså guldkycklingar, eller lila. Alltså var det en bugg, eller var det... Är det något som kan hända liksom? Jag menar, när jag gick runt och letade efter kycklingar så hittade jag ju... Inte en enda på typ 100 år. Alltså jag vet ju att det finns guld eller sådana kycklingar. Men inte att det är tre bredvid varandra. Här har vi folk. Jag har typ inga mats alltså. Så länge jag inte får slut på mats är det lugnt. Men jag har ju typ inga mats. Nej, det var precis på håret. Okej allihopa. Jag behöver tips. Stannar jag kvar här och dödar de här? Eller chillar jag och drar in i stormen? Alltså där är en till. Kolla. Ska jag döda eller? Pusha. Okej. Vi gör det. Det där är en pleb. Han är död. Alltså frågan är om det var en bot eller det var en legit spelare. Jag har typ inga mats. Oh my god, kolla lootarna. Jag har massa mats. Jag har massa mats. Kom inte på mig. Jag har massa mats, okej? Okay? Oh, han är för fan till höger av mig. Alltså det där är IQ. Alltså det där är en liten chicken. Oh! Kommer han lasa mig nu? Och han kommer jaga efter mig. Du kommer ju dö om du går på berget. Hur många gånger ska jag behöva säga det? Gå ut på berget där det finns småsten. Jag fattar inte. Jag är på väg att bli en one shot allihopa. Jag är ledsen att behöva säga detta. Men jag tror det blir en one shot. Eller? Alltså blir ni ledsna om det blir en one shot? Eller tänker ni så här liksom. Ja men GGVP liksom. Dagens skämt måste jag ju med dra. Jag kan dra ett snabbt skämt som någon skrev till mig på Instagram. Som jag kommer ihåg. Dagens skämt. Vad har bebisar och fiskare gemensamt? Ja, båda vill ha napp. Ja, den är lite dålig, jag vet. Men jag tyckte den var kul. Var den kul eller? Båda vill ha napp. Ja, om ni tyckte det var kul så skriv ändå haha, okej? Okay? Den enda skämtet jag kommer på. Ni har hört det där med två tomater som gick över en väg, va? Och det där med två citroner som gick över en väg. Och liksom det där med hur man kopierar kor. Och det där med rea på kor. Ni har hört dem. Vad är det ni inte har hört då? Kolla här nu. Fasiken. Frågan är varför jag gick på dem här. Åh, där är så mycket loot. Nej, han tog allt. Han tog all loot. Han tog all loot. Wow, okej. Okay. Chilla mannen. Åh, jag har inga mats. 200 mats. Nej, nu har vi klombo på oss med. Nej, jag behöver matsa. Okej, okay, jag behöver samla lite mats. Jag tror inte det blir en one shot. Jag hoppades på det, men mina heals och mats. Med tanke på dem så ser det inte ut som det blir en one shot. Hur många av er vill att jag ska vinna? Respektive att jag ska dö och köra om. Och slösa V-bucks. Alltså, vad vill ni att jag ska göra? Om ni fick välja en grej. Så var det med det. Tack till alla ni som hoppades att jag skulle dö. Jag dog. Köp på Sunday. Boom.
Visste ni att det finns en glass på McDonald's som heter Sunday? 2000 years later. Han ska gå och ta. Don't believe me, just watch. Där har vi Anja. Så ja. Kolla nu liksom. Nu har jag ju... Nu landade jag hot drop. Men jag dödade alla. Så nu kommer liksom mina mats inte försvinna. Så ja. Där har vi han. De där bottarna är sinnessjukt bra. Mycket mats har jag. Jag har mycket mats. Achilles häl. Han har ett HP. Han har ett HP. Jag har inga mats. Men han är död. Åh, jag hade noll mats där. Det är ett skin. Nej, det är två skins. Alltså fan med. Jag hade bara en mats kvar. Och det var ju någon som sköt med sniper där. Wow. Det är nästan så jag inte ens vill farma upp mats innan jag liksom är redo att få mycket mats. Fattar ni? Två skins. Jag behöver farma mats. Detta gamet ska jag vinna. Kom ihåg nu det allihopa. Två skins. Påminn mig. Är det någon som kommer ihåg det eller? Farma nu för guds skull. Hade han gått på mig hade jag fått köpa tre skins. Mycket mats. Jag har massa mats, tack. Ah, shit. Han är HP. Men det har jag med för jag kommer från zonen. Nej, jag har typ inga mats heller. Jag har typ inga mats så det kommer komma en bakom mig nu. Här har vi en. Älskar bushes. Där är han död. Så ja. Alltså kolla nu har jag inga heals kvar. Nu är jag endgame. Inga heals kvar. Det är liksom en fight. Som tar alla sex minis. Varför att du skulle gå på mig dumma Spider-Man. Ha? Precis, nu är så kage länge va? Ja, då han. Alltså han blir trippelsprayad. Det är Fortnite. Av mig, han där borta och en till höger. Det är Fortnite i ett nötskal. Jag har en mini. Alltså det är nästan så jag vill gå dit. Vill jag det? Är det värt? Vill jag gå dit eller? Ja eller nej? Okej, det var värt. Oj, oj, oj vad det var värt. Oj, oj, oj vad mycket mät han hade. Vinner eller kommer jag snö? Alltså kolla! En spray! Så är man halvdöd. Så får han väggen. Alltså, en spray! Och så är han... Så är jag liksom nere på noll. Och då har han sånt övertag så han liksom bara kan pusha ihjäl. Vi köper den då. Woo, Tom Holland. Det är två skins. Det är rea skin. Jag har mats. Åh, Achilles häl. Shit. Tom Holland. The sweatiest player alive. Oh, jag fick han. Nej, jag har snart inga mats. Jag har snart inga mats. Nej, inga mats. Fan. Jag har inga mats. Det är ett skin. Wow. Nej! Ett skin. Håller ni reda på det nu då allihopa? Det här är ju så rip nu. Det är dags att hämta plånkan. Nej, jag går in och dödar dem här. Eller jag måste alltså. Jag känner att jag bara måste döda dem.
typ. Han är i 2P. Nej. Nej. Jag är död. Nej! Wow! Alltså jag dör alltid av ett superhjälte fjantskin. Det är ett skin. Jag fick slut på match en gång. Det är Reaper, jag måste hämta plånkan. Fasiken. Kaching! Där har vi det. Ett skin. Vad köper vi? Jag känner för att köpa de här nya, för de är fett snygga. 2000! Nej, jag köper henne. För denna var fett nice. Kod kebab, 2K. Boom! Den här var riktigt snygg. Så ja. Varför står alla helt stilla? Två personer står helt stilla. Jäklar. Han har ett HP. Så. Vad gör vi nu då? Så. Alltså ska man köra med MK? Alltså är det ens lönt att köra med MK? Där har vi en. Så ja. Sås på perran. Alltså är det en bot jag nästan håller på att dö av? Så riktigt. Så de har ett HP i hela bunten. Han har haft ett HP sen 90 frös ihjäl. Han där alltså. Han har sprungit runt med ett HP i 100 år. Han har jag inte sett innan. Men han har ett HP han med. Äntligen dog han. Wow! Cranka 90s. Vi cranka 90s. Jag har massa mats. Vinner jag denna eller? Han är 2P. Oh, jag förtjänar att vinna denna. Hallå? Den här förtjänar jag vinna. Om något. En mot en. Åh, shit alltså. Där har vi det. Oh my god. 2 timmar 40 minuter senare. Så har vi. Alltså ni anar inte hur lång tid detta tog. 2 timmar 40 minuter. RIP V-Bucks nummer 6. Måste köpa skins för varje gång matchen tar slut. Problemet var att jag aldrig vann och matchen tog aldrig slut. Så det var liksom 50. Alltså, ja. Men där har vi det i alla fall. Jag tror inte matchen tog slut den här rundan heller. Så att jag behöver nog inte ens köpa något. Så, ser ni detta på YouTube?
och gillar det jag gör, dra jättegärna tumme upp. Subscribe också. Använd supporta kreditkort kebab om ni vill supporta. Så ses vi i nästa video. Ha det gött. Hej.